Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen grävde vi ännu djupare i uppgifter som låg till grund för Lars Ambers nya bok, där man kunde följa hur många av de förändringar som nu lyftes fram hade sitt ursprung i media och i artiklar, böcker som skrivits av mörkläggare. Vi kunde lätt konstatera att trots kunskaper om den mörkläggande grunden i att det var vapenaffärerna till Iran som låg bakom avrättningen av statsministern, så var det mångt och mycket de officiella sanningarna om vapen, oplanerat biobesök och allt annat blev en skakig grund av lösa premisser som Amber vilade sin fortsatta utveckling av sin nästa bok på. Som vi försökte tydliggöra så är det ett ungefärligt analysarbete man kan göra i många olika sammanhang för att försöka förstå vad en person vet, sagt, men också hur detta förändras över tid och att det då bör finnas rimliga förklaringar till varför någon ändrar uppfattning eller börjar bete sig på ett annat motiverat sätt. Det gäller alltså inte bara vittnen utan andra grävande personer och såklart även mörkläggare. Vi fortsatte även att belysa det viktiga i att kontrollera källorna som personer uppger, just för att försöka förstå var uppgifterna kommer ifrån, men också om det är andra som drar slutsatserna. Men också om det finns mer att hämta som missats att lyftas fram. När vi ännu en gång hittade en amerikansk artikel i Washington Post så kom det fram ännu fler uppgifter som vi kan väga in i vad som kan ha hänt i mörkläggningen kring mordet och vapenaffärerna efteråt. Vad som hände med de som blev straffade och vilka som kom undan. Den typiska motdemonstrationen vid denna tidpunkt. Det bildar ännu mer en grund för en helhet vi kommer att försöka presentera framöver. I denna del kommer vi att fortsätta i utredningsmetodspåret genom att fortsätta använda kunskapen ännu mer praktiskt. Poängen är att även försöka omsätta en utveckling av kunskap och ett rimligt händelseförlopp till att både gå tillbaka till äldre uppgifter för att sinna dessa i sömmarna, men även skaffa oss fler belägg för hur mörkläggningen kan ha gått till. Det är här vi återkommer till självkritiska tidigare något förhastade bortviftade uppgifter. Vi kommer även att gå tillbaka till tidigare litteratur. Som vi tidigare inte funnit ska vi fylla på med en just sådan uppgift som jag tycker är intressant. Så försök ta till er av hur en egen rannsakan kan gå till. Men också hur den i detalj förklaras och inte bara ogrundat viftas bort som andra i Palmemordet har för vana att göra. Därför återkommer vi igen till uppgifterna från Carl Gunnar Bäck. Det spåret som Lars Borgnäs uppmärksammade och som användes för att få Sydafrikaspåret att peka mot svenska säkerhetstjänsten, som Jan Guillou kritiserade Borgnäs för i en artikel. Ni minns väl att Borgnäs fick den piken av Guillou i en insändare i tidningen i samband med att den tyska dokumentären hade haft visning, den som bröderna Poutjinen fick kritik för att ha deltagit i. Ni minns kanske också hur Borgnäs lite snabbt klippte ihop sitt vilseledande Sydafrikaspår
med material han tidigare tagit fram, som är just intervjun med Carl-Gunnar Bäck. Vi lyssnar på originalinslaget igen för att fräscha upp vad det egentligen handlade om. Jag blev några dagar efter mordet kontaktad från England i frågan om Palmes mördare. Och jag var ganska förvånad över den kontakten, för jag hade ju lämnat journalistiken vid den där tiden. Men det var en kontakt som jag hade i Storbritannien som ringde mig. Han ville komma över till Stockholm några dagar senare. Vad var då substansen i den här uppgiften han hade? Substansen var det här alltså, att upprinnelsen och konspirationen i Palmemordet hade sin källa i Sydafrika. Och den bestod av samtal mellan svenska affärsmän och sydafrikanska säkerhetstjänsten. Och dessutom med någon inblandad från svensk polisväsen. Observera inte svensk polis som helhet, utan någon person inom den svenska polisorganisationen. Med anknytning till Sydafrika? Ja, det fick jag inte klart för mig, men med anknytning till säkerhetstjänsten i Sverige. Du fick alltså intryck att det var en svensk Säpoman inblandad i konspirationen? Det fick jag. Av flera skäl bedömde Bäck uppgiften som trovärdig. Dels litade han på sin källa, och dels var ju Olof Palme en av apartheidregimens hårdaste kritiker. Som djupt berör våra känslor. Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Carl-Gunnar Bäck lämnade uppgiften till Säpo, men efter några månader meddelade man honom att tipset var kontrollerat och att det inte låg något i det. Polisen hade släppt det hela. Det var ingenting man skulle bry sig om. Och så dog det hela ut. Och Bäcks uppgift försvann sen ur utredningen. När Säpo 1988 lämnade över alla inkomna tips som gällde poliser till Palmeutredningen i 3 pärmar fanns det inte något tips som gällde någon Säpo-polis. Aldrig i det som jag tog befattning med. Så ingenting av det ni fick från Säpo innehöll uppgifter om en Säpo-polis? Nej, absolut inte. Absolut inte. Och du såg allt material ni fick från Säpo också? Ja, de 3 pärmarna har jag tagit del av alla, så det vågar jag uttala mig om. Nej, några tips som gällde säkerhetspolisen fanns inte med i de handlingar som Säpo lämnade ifrån sig. Men här har vi ju sett hur ett bara avförts och sen försvunnit. Som ni minns ska detta alltså handla om svenska affärsmän, Sydafrika och någon enskild person hos säkerhetspolisen, inte hela organisationen, som skulle vara inblandad. En svensk Säpoman skulle alltså vara inblandad i konspirationen i mordet på landets statsminister. Ett tips från en underrättelseagent i England. Som jag drog slutsatsen i ett tidigare avsnitt så hade jag svårt att koppla uppgifterna till något av det jag grävt fram tidigare, då svenska affärsmän lät mer som G.W. Perssons och Jan Guillous hemsnickrade story, som blev filmens sista kontraktet. Så jag lade denna uppgift i den så kallade mentala slasken, trots att jag fortfarande fann omständigheterna kring inlämningen av tipset till Säpo, och att det sedan försvann, verkligen passa in i den mörkläggande Palmeskenutredningens sätt att hantera verkligt relevanta uppgifter som kan ha med mordet att göra. Alltså reaktionen och hanteringen från Palmeskenutredningens sida stämde mycket bra, men informationen i detaljerna pekade mer på villospår än något annat. Fördelen att inte helt förkasta möjliga relevanta uppgifter är att invänta en möjlighet att man faktiskt förstår mer av en kontext, eller när ny kompletterande information eller när ny kunskap blir tillgänglig. Det är ett exempel som är en bra grund i ett ödmjukt, nyfiket och objektivt sätt att bedriva ett utredningsarbete. Därför blir just dessa uppgifter mycket mer intressanta när jag väl hittar samma uppgifter som journalisten Anders Leopold skrivit om på sin hemsida. Eftersom han också hade kontakt med Carl-Gunnar Bäck. Helt plötsligt är det helt andra uppgifter som kommer fram. Vi läser Anders egna uppgifter från hans egen webbplats.
Gräver man ordentligt i det begränsade Palme-material som vi journalister har tillgång till, så kan man faktiskt få bärighet på kopplingar där poliser i Uppsala figurerar i mordutredningen. Det som hände min gamle kollega på Aftonbladet, Carl-Gunnar Bäck, för oss till Säpo i Uppsala. Ett tips från en IRA-agent som Bäck kände sedan sin tid som korrespondent för Aftonbladet i London lämnades till Uppsala-polisen. Det registrerades inte och ett band med uppgifterna försvann. Det handlade om Boforsaffären, eventuella mutor och Sydafrika. Källan uppgav att den engelska underrättelsetjänsten MI6 spårat detta tillbaka till sydafrikansk vapenhandel. Bäck, som då blivit generalsekreterare i Civilförsvarsförbundet, skrev i Civilförsvarstidningen utan att avslöja några detaljer om sin källa att vapenhandeln och de enorma belopp som cirkulerat där kanske i form av mutor kunde vara ett spår att nysta i. Så här skriver granskningskommissionen, GK. Han, Bäck, hade blivit uppringd av direktören vid Bofors, Martin Ardbo, som försäkrat att detta var absolut felaktigt och att man inte skulle gå vidare på det spåret eftersom det skulle kunna skapa åtlöje kring civilförsvaret och Carl B. Nu tände den gamle journalisträven till. Det där lät som en varning från en av Sveriges mäktigaste industrimän. Han gjorde åtskilliga försök att kontakta ansvariga inom Säpo. När inte det gick läste han in sitt tips på band, lämnade det till en annan av våra kollegor, AB-fotografen Claes Claesson som bodde i Uppsala och kände en pensionerad polis som i sin tur lovade överlämna bandet till lämplig mottagare på Säpo. Sedan dess är det försvunnet. GK återger hela historien baserad på en intervju med Bäck i tv-programmet Striptease den 27 april 1994 och PUs förhör med Bäck. GK skriver: I tv-programmet intervjuades också biträdande spaningschefen i PU Ingemar Krusell. Den uppgav att inom PU inte fanns något tips eller uppslag om Carl B.s uppgifter. Här är det alltså helt klart. Carl-Gunnar Bäcks tips lämnades till Säpo i Uppsala och gick inte vidare till Palmegruppen. Några veckor senare hördes Bäck av PU och fick dra sin historia igen. Eftersom tipset inte nått fram hördes poliserna i Uppsala. GK skriver: Ett 40-tal poliser inom Uppsala polisdistrikt hade dessutom tillfrågats särskilt varvid man talat enskilt med de som var avdelade för tipsmottagning. Inte heller hade lett till något resultat. Allt detta hade fört fram till slutsatsen att det var osannolikt att Carl B.s informationssekreterare, fotograf Claesson egen anmärkning, lämnat bandet till Säkerhetspolisen i Uppsala. Idag säger Carl-Gunnar Bäck till mig: fullständigt fel slutsats. Efter några månader bad jag Claesson kolla vad som hade hänt. Han fick då beskedet av sin kontakt att det var utrett och inte lett till någonting. Jag vill inte blanda mig i det här utan släppte saken. Några veckor efter PUs förhör med Bäck hördes chefen för Säpo i Uppsala, Walter Kegö. GK. Walter K uppgav att han vid tiden då bandet skulle ha lämnats hade gått en kommissariekurs och att han då ersatts av Ernsten Walter. K hade ingen kännedom om Carl B.s uppgifter. Så chefen för Säpo i Uppsala kände inte ens till tipset. Ett tips om Bofors, mutor, Sydafrika. På ett inspelat band. Inget hade registrerats, inget hade antecknats, ingen information gavs när han kom tillbaka från kommissariekursen. Walter Kegö blev kort efter mordet på Olof Palme Säpo's drivande kraft i det kurdiska PKK-spåret tillsammans med bokförläggaren Ebbe Karlsson. Idag betraktas PKK-spåret som ett desinformationsspår vars syfte var att sabotera mordutredningen. Kort tid efter PUs förhör med Kegö fick Carl-Gunnar Bäck besök av 2 Säpo-poliser. Carl-Gunnar Bäck säger till mig: vi samtalade med varandra i 2 timmar i min trädgård. Det kändes först inte som något direkt förhör. Men de ville att jag berättade hela historien. Jag påpekade att den fanns i Palmeutredningens material. Jag frågade också varför de ville höra mig.
Svaret var kort, det är en order vi fått. Av KG. Jag berättade då än en gång utförligt om min källas uppgifter och de sa sig vara helt nöjda. Då kom huvudfrågan. Som erfaren journalist märkte jag direkt att det här var den egentliga orsaken till deras besök. Men den där IRA-agenten, vem var han? Jag sa att det kunde jag inte svara på. De var mycket angelägna men jag vägrade att avslöja min källa. De frågade mig om jag inte hade uppfattningen att det rörde sig om desinformation. Och jag svarade ärligt att det kunde det naturligtvis vara. Sedan dess har den här saken varit utagerad för min del. Granskningskommissionen kom med sitt betänkande 1999 och Säpo-polisernas förhör med Beck hölls 1994. Alltså borde det finnas med i GKS material. Men inte ett ord om detta. Helt plötsligt är det mycket mer intressanta uppgifter kring samma tips som Borgnäs presenterade 1994. Vi har både hot från en Bofors-chef och 2 luskande Säpo-poliser som hade fått order att pumpa Beck om var uppgifterna kommer ifrån. Det osar verkligen efterkonstruerade bortförklaringar om hur tipset och bandet skulle ha kunnat försvinna. Uppgifterna var olika om det var utrett, men inte var intressant eller bara försvunnit. Det som dock finns med i betänkandet om tipset som kom från Beck redovisade Borgnäs väldigt väl under 1999. Det var även då som vapenaffärer dyker upp i resonemanget, men ingenting om att det handlar om Bofors och vapenförsäljningar till Mellanöstern. Hoppas verkligen att de flesta nu förstår hur Borgnäs fokus ligger på att peka ut Säpo och svenska poliser istället för att granska uppgifterna om vapenaffärer hos Bofors det handlade om och hur Sydafrika skulle ha med det hela att göra. Att någon från Säpo trots allt var inblandad i bulvansmugglingarna via Malaysia vet vi ju redan stämmer, eftersom Arnold Sundqvist grävde fram just dessa uppgifter på de som var delaktiga i det svenska bolaget. Men så länge man pekar allt in mot ett mörkläggande Säpo slipper man diskussionen om att Palme var den som stod bakom hela upplägget. Vi tittar då på hur Borgnäs och Beck sammanfattade alla turerna kring efter att granskningskommissionen kommit med sin rapport i det mycket värdefulla tipset som ni nu bättre förstår varför det försvann. Vi ska ta ett annat exempel som visar vådan av kommissionens arbetsmetod. Det gäller Carl-Gunnar Beck som kort efter mordet lät lämna in ett tips han fått om mordet inspelat på ett kassettband hit till Säpo i Uppsala där det försvann spårlöst. Tipset utreddes aldrig. Vi gör nu den kontroll kommissionen inte gjorde. Carl-Gunnar Beck är gammal journalist. Han hade tidigare varit korrespondent för Aftonbladet i London bland annat. Vid tiden för mordet var han generalsekreterare i Civilförsvarsförbundet, en del av totalförsvaret. Dagarna efter mordet kontaktades han här på Civilförsvarsförbundet av en brittisk man som han lärt känna i London som en välunderrättad person med kontakter in i brittiska underrättelsetjänsten. Mannen berättade för Beck att han hört att bakom mordet på Palme låg intressen i Sydafrika, att det hade med vapenhandel att göra och att svenska affärsmän och en polis med anknytning till Säpo var inblandade. Becks källa ville vara anonym. Beck talade därför själv in mannens uppgifter på ett kassettband och bad sin informationssekreterare på Civilförsvarsförbundet att lämna kassetten till en kontakt denne hade här vid Säpo i Uppsala. Det var alltså dagarna efter mordet. Sen hände egentligen ingenting annat än att vi naturligtvis pratade om det här tipset ganska mycket uppe på Civilförsvarsförbundets expedition. Och det gick några veckor, jag undrade vart blev det av och jag frågade längre fram på sommaren här, samma sommar som mordet hade, samma år alltså, vad har det blivit av det här? Och då fick jag svaret att informationssekreteraren då han skulle undersöka detta och dagen efter så kom han tillbaka till mig och sa han hade talat med sin kontakt på polisen som meddelade att man hade undersökt det här men det fanns inget belägg för uppgifterna så det avfördes. 8 år senare fick Palmeutredarna för första gången reda på detta tips genom ett inslag i TV:s Norra magasinet. Det var då alltså helt okänt för dem. Palmeutredarna hörde nu Carl-Gunnar Beck. Informationssekreteraren var avliden och kunde inte berätta till vem på Säpo han lämnat bandet.
Palmutredarna ställde en fråga till Säpo i Uppsala och fick svar efter ett halvår att ingen där kände till tipset eller sa sig ha tagit emot kassettbandet. Därav drog utredarna slutsatsen att det var osannolikt att informationssekreteraren hade lämnat bandet till Säkerhetspolisen i Uppsala. Jag är övertygad om att han inte skulle missköta den uppgiften. Du är övertygad om att han lämnar in bandet? Ja, han skötte ju all sin tjänst där uppe med olika uppdrag av den här sorten. Oklanderligt jämt, utan någon anmärkning. Varför skulle han inte sköta det här? Men granskningskommissionen har inte talat med Beck. Istället noterar den att enligt Palmutredarnas förhörsprotokoll skulle Beck ha sagt följande när han hördes. När jag nu tänker tillbaka på ärendet har jag funderat på om informationssekreteraren lämnat bandet för avlyssning och återfått det av kollegan på Säpo i Uppsala med uppgift att historien redan var känd eller utan intresse. I så fall kanske ärendet aldrig registrerades. De förde fram möjligheten och sa, kan det inte vara på det här sättet? Och då svarade jag, jag vet inte hur jag svarade. Ungefär som man gör efter 2 timmars samtal om samma ämne och sa, jag kan och kan. Allting kan väl hända i den här affären vad det verkar. Någonting så svarade jag. Det var inget alternativ. Det var inget jag förde fram som ett alternativ. Det mest troliga förefaller alltså vara att bandet lämnades in på Säpo och försvann där. Eftersom tipset pekar in mot Säpo självt borde det vara extra viktigt att ta reda på vem som tog emot det och varför det aldrig registrerades. Palmutredarna nöjde sig med att fråga Säpo i Uppsala där ingen visste något. Man kanske hade kommit längre om man hade talat till exempel med informationssekreterarens efterlevande. Har polisens utredare talat med er någonsin i familjen? Nej, de har inte pratat med oss. Vad hade ni kunnat hjälpa till med? Ja, vi visste ju att pappa kände en person väl uppe på Säpo. Hade de frågat oss hade vi kunnat ta reda på vad den här personen hette. Men de har inte frågat oss. Ni hade alltså kunnat hjälpa till att hitta mannen på Säpo som din pappa kände? Ja, det tror jag. Det här uppslaget handlar om uppgifter som inte kan viftas bort. Det handlar om Sydafrika, vapenhandel och trådar in i Säpo, men det har aldrig utretts. Kommissionen inskränker sig till att läsa förhörsprotokollen och nöjer sig med den minst kontroversiella slutsatsen, den som Palmutredarna drog, att Säpo aldrig fick uppgifterna. Det verkar vila någon sorts förbannelse över Palmeutredningen. Här får vi en uppgift som vi lämnar i god tro. Och vi undrar naturligtvis vad kan ha hänt med det här. Och vad som händer då efter våra ansträngningar att som medborgare lämna tips till polisen, det är att budbäraren sedan börjar man på att spekulera om. Och han blir misstänkliggjord för att ha fört fram, eller att inte ha skött den här uppgiften från sin arbetsledning. Och jag är naturligtvis kritisk till den saken. Skulle du kunna sätta den här källan i förbindelse med någon svensk utredande myndighet? Ja, nu tror jag det är orealistiskt att tänka sig det, men under inga omständigheter annat än med hans eget medgivande och att han tar kontakten. Är det för sent idag att göra det, menar du? Ja, finns det någon som tar Palmeutredningar på allvar längre? Ja, vad ska man säga? Förstår man nu inte hur och på vilket sätt som Lars Borgnäs har varit delaktig i mörkläggningen, så kommer man nog aldrig förstå den verkliga verkligheten vi lever i. Nu visar det sig att det inte var några bara okända svenska affärsmän det handlade om. Vapenhandel, Sydafrika och någon enskild på Säpo, det handlade om när det gällde tipset kring mordet. Men vad hände med uppgiften om Ardbo på Bofors och hotet om att gå vidare med det? Även om vi nu bättre förstår hur vi ska tolka alla dessa uppgifter bättre än Beck, så är det mycket lätt att förstå hur han kan ha antagit vad han trodde låg bakom kopplingen och tipset. När sedan uppgifterna han lämnat till Säpo helt plötsligt försvinner, så är det såklart enkelt att dra slutsatsen att Säpo är inblandat i mordet. Trots att de bara var inblandade i mörkläggningen för att täcka upp för de svenska smutsiga smugglingsaffärer med vapen till krigförande nationer som svenska politiker ägnade sig åt i samklang och helt dolt från den svenska befolkningen. För mig kan även uppgifterna från Beck vara intressant, eftersom det skulle kunna tyda på att Sydafrika eller planeraren för mordet, Craig Williamson, i alla fall visste om Palmes vapenhandel med Iran, och det kanske var därför han lyckades tvinga fram ett möte mellan Palme och Theo på mordkvällen. Vi får försöka komma ihåg dessa detaljer framöver i arbetet. Så, om nu Borgnäs inslag
med affärsmän skulle ha syftat på Bofors utan att initialt varken nämna vapenhandel eller mutor, så förstår ni att det är en förminskande omskrivning som är på gränsen till desinformation. Speciellt som det blir så tydligt att Arbro hos Bofors till och med hotat Beck om vad som händer om uppgifter kommer ut. Det passade alltså Borgnäs mycket bättre att peka ut polisen och Säpo och några svenska affärsmän ihop med Sydafrika än att faktiskt blanda in Bofors och vapenförsäljningar som argument. Hoppas alla ser mönstret i hur mycket relevanta detaljer förminskas och irrelevanta detaljer lyfts fram. Precis som varit mönstret för hela mörkläggningen från Borgnäs och Wall. Märk sedan vad som kommer fram när det troligen är Kligö som skickar några Säpo-poliser som på uppdrag samtalar med Beck igen om uppgifter han redan lämnat. De som är mycket mer intresserade av att få reda på vem källan är. Vilket som tur är Beck inte avslöjar. Hoppas att alla förstår att det bara handlar om att täppa igen spåren och läckorna i dessa helt uppenbara verkliga och relevanta uppgifterna som denna IRA-agent lämnat till Carl Gunnar Beck och som sedan förvanskades i statsmedia för att sedan ebbas ut i ett svamlande, förminskande. Någon annan var där ingen känner till efter konstruerade bortförklaringar. Poängen med resonemanget är att verkligen samla på sig uppgifter som kan vara relevanta för fallet, speciellt med tanke på att de följer mönstret av mörkläggningen. När sedan samma uppgifter kommer från ett mycket mer trovärdigt håll kan uppgifterna denna gång stämma perfekt med allt annat som har grävts fram. Nu har vi också lärt oss ännu mer hur uppgifter har förvanskats genom åren av de statligt kontrollerade och avlönade mörkläggarna. Även på vilket sätt som de fortsätter med skendebatterna som bara ska ebba ut i ingenting och hela folket serveras bröd och skådespel som om Palmemordet trots allt utreds och kommer att lösas. Att tiden bara ska gå för att dölja allt som har hänt genom åren. Att hitta sådana viktiga och relevanta avslöjanden är även den del som gör att man själv växer och utvecklas eftersom man kommer komma ihåg denna erfarenhet inför det fortsatta arbetet, vilket är precis det vi kommer att ägna oss åt framöver. Det som dock måste ännu en gång lyftas fram i denna diskussionen är det vi tagit upp tidigare. I samband med att Sydafrika verkligen hamnade på dagordningen när de kockbomben släpptes under rättegången under sannings- och försoningskommissionen i Sydafrika och Boris Erssons fantastiska 15 minuter sändes i Kalla fakta, med alla detaljer om vilka som låg bakom mordet, så slänger alltså Borgnäs fram ett eget extrainsatt program i statstelevisionen. Där han utnyttjar Becks uppgifter för att flytta fokus från Sydafrika till Säpo och en enskild polis. I samma avsnitt som han använder Boris Erssons bilder från Boris intervju med Craig Williamson. Förstår ni inte hur avslöjande det är att Borgnäs enda grindvaktande vinkling handlar om att peka på Säpo och polis? Här är det viktigt att väcka just frågan. Är det Borgnäs som har kommit på metoden att peka på svensk polis och Säpo för att flytta fokus från Sydafrika och dold, smutsig vapenhandel till Iran? När började egentligen Palmesken-utredningen med detta som metod? Eller blev det en naturlig följd av händelseförloppet? Hur blev det en verkningsfull strategi som så många sanningssökare genom åren gått vilse i? I skendebatten mellan så kallade granskande journalister och en mörkläggande bortviftande Palmesken-utredning som bara viftade bort, låtsas utredde och kom fram till att det inte fanns någon substans i ett relevant tips. Hur kunde så många program som gjordes i statstelevisionen med ansvariga spaningsledare och åklagare aldrig leda någon vart? Varför behandlades aldrig vapenhandel, Bofors, Iran, Sydafrika, Kreta, Theo, Stuybehind, CIA, den amerikanska administrationen i dessa program? Det är verkligen något att ha med er i kommande avsnitt.